Välkomna tillbaka ska ni vara till Bio Roy i Göteborg på Avenyn. Och vi har precis fått en fantastisk vinnare i FIFA 12. Det var den sista vi fick och det är bara 8 stycken som kommer i sommaren. Stort grattis. Hur känns det här, Borås Legends, Ivan? Hur känns det? Alltså det är en stor lättnad. Det är sista platsen så nu finns det ingen mer chans att komma dit. Och ja, det är dit man vill. Liksom det är Sveriges bästa spelare. Så det känns faktiskt fantastiskt. Och ja, fick ett helt sjukt motstånd. Jag hade aldrig tänkt mig att det skulle vara så jämnt. Han spelar riktigt bra och spelar väldigt smart också på kanterna. Jag har ju spelat tidigare 6 matcher och det har gått väldigt lätt. Men det här var verkligen en kraftmätare. Verkligen. Andra matchen var ju helt brutal. Hur tänkte du när du låg under där? Alltså jag vet inte. Jag bytte ju formation. 3-5-2 funkade bättre. Men sen i sista eller andra matchen så gick jag tillbaka till 5-2-1-2, vilket kanske inte var jättebra. För att hans spelstil, alltså han spelade perfekt för att han läste alltid spelet. Och mot hans spelstil så behöver man mer kantspel. Och när jag spelade då 5-2-1-2 så hade jag ingen chans. Han pressade sönder mig hela matchen. Så jag var tvungen att byta det. Ja, här på e-sport SN där brukar vi alltid snacka om ramminne. Men istället för ramminne så ska vi ge ett minne i en ram. Det handlar givetvis om ett diplom. Grattis. FIFA 12, du knep den sista biljetten här till den stora finalen. Hur tror att du, hur håller du dig mot de här? Hur ska du ha i form och allt sånt där? Jag ska låna ett Xbox av en kompis. Jag spelar annars på PlayStation 3. Är det stor skillnad? Det är kontrollen som är skillnad, men alltså själva gameplayet är ju precis likadant. Jag kände att det buggar lite mer på Xbox faktiskt. Så det blir mycket träning på Xbox nu. Det kanske blir till att du måste sätta dig och lära dig så att du kan exploatera alla de här Xbox-buggarna. Ja, det kommer bli många timmar kan jag säga det. En annan buggmästare är Lukas som alltid pratar om speed-glitchen. Förutom de 10 trummande små kineserna som vi kanske får lära oss mer om på finalen. Men vad säger du om matchen? Ja, som sagt så var det en väldigt jämn match. Vem som helst kunde egentligen ha vunnit. Och första matchen så kan jag ändå tycka att Protones var en bättre spelare än generellt. Men sett till hela turneringen så tycker jag ändå att det är rätt spelare som går vidare. Men det känns som sagt tidigare väldigt tufft att inte skicka någon till DreamHack. Och... ja, vad ska man säga? Jag får öva på försvar mot inlägg de 3 veckor. Alltså, för det här var helt sjukt hur mycket inläggsmål som gjordes. Och speciellt var extremt många nickmål som gjordes. Är du en nickexpert? Ja, det är lite av mitt signum där. Inlägg på första stolpen. Jag brukar alltid köra dem. Och det funkar ganska bra faktiskt. 1994, när Sverige var bra på fotboll, då var det snack om att Henke Larsson skulle bli steril för att han nickade så mycket. Har du funderat själv på någon risk kring det? Jag vet inte vad jag ska kommentera. Nej, istället så säger vi stort grattis till dig. Vi syns i sommar igen. Fantastiskt att du vann. Lycka till. Ännu ett lag med Real Madrid i den stora finalen. Hade du någon fråga som du ville smälla på här innan? Ja, nej. Egentligen inte. Ja, det var väldigt kul att kommentera allting. Alla kval. Och så syns vi på prispallen om 3 veckor. Får jag sätta mig ner och analysera alla motståndare till att börja med. Här är Borås Legend som är en väldigt tuff motståndare som jag inte hade räknat med i finalen för en månad sedan. Så det blir tuffare för mig om det så. Men, ja, vi får tacka för din tid som caster här. Du ska ju vara med i final kan vi säga på den stora finalen. Ja. Så att jag kan egentligen titta på både er och säga lycka till. Till alla andra som sitter där hemma och tänker, vad händer med StarCraft 2? Blir det StarCraft 2? Ja, snart är det StarCraft 2. Och har vi tur så kommer vi äkta Kurt Olsson-anda ha ett stort jävla ritblock här. Kanske ändras och tagit på sig en rutig kostym och Maven snackar göteborgska. Det vet vi inte, det kan vi bara spekulera i. Häng kvar så ska ni få veta, för snart är det dags för StarCraft 2 och semifinal 1. Här från Bio Roy i eSport SM, sista kvalet i Göteborg!